Luff. Nej, 85. 85, det är motat. Kan Daniel sätta på huvudluft igen? Och Patrik stänger bilen. Patrik stänger bilen. Nu kan du köra masktömning. Tänk på kisset så sväljer ingen vatten. Jaha, tänk på... Kisset. Det är kiss i poolen, eller i vatten. Jag heter Daman här. Jaha. Den var ju. Vad ser du? Då tar vi upp Patrik, så låter vi...